Tack. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Hej och hjärtligt välkomna till Kvällsöppet som ikväll handlar om ett stort fenomen, ett märkligt begrepp. Vi har kallat det för sköt dig själv och skit i andra. Kanske har ni följt vår lilla uppmaning att komma in med berättelser om det här fenomenet. En person som gjorde det, han heter Staffan Samuelsson. Han bor i Stocksund. Han hörde mina problem med att betala pant för kundvagnen och damen som inte ville ge mig 5 kronor trots att jag ville ge henne 5 kronor. Det här hade Staffan funderat på. Han gjorde en falsk 5 krona som man alltså kan köra in i den här pantmojängen. Och så kan man dra ut den igen när man har fått sin kundvagn. Han försökte då intressera livsmedelshandlarna för det här. Det finns till och med reklamplats. Nu gör jag inte reklam för ICA, så jag konsumerar precis lika bra, för det här är ingen reklamkanal. Men intresset var ganska klent. Det här var lite grann skum på ytan i fenomenet sköt dig själv och skit i andra som vi ska prata om ikväll. Vi har andra ämnen också. Vi kommer...